Jag har faktiskt gjort mig en kopp med varm choklad. Mycket gott. Det är dags för mig att välja outfits inför julen då vi ska åka iväg och behöver packa vår resväska. Så nu ska jag leta igenom min lilla klädhög här på golvet. Jag har två par byxor i alla fall. Som jag vet att jag ska ha. Jag har de här svarta typ så här kostymbyxorna. Jag har svarta såna här fake queen leggings. Då vet jag. Jag tänkte om jag kanske ska kanske ha någon kjol på julafton. Jag vet inte. Alltså så här, jag ville i mitt huvud vill jag ha någon form av röd blus. Och jag har haft en röd blus. Men alltså jag tror nog jag har slängt den någon gång. Vilket är väldigt synd för jag hade velat ha den nu. Jag hittade en som jag gillade second hand men tyvärr så var den lite liten. Då kom jag en röd sak men jag vet inte riktigt om jag har. Alltså den är så här konstig. Jag ska visa er den. Alltså jag har den här. Men den här är liksom. Alltså det är typ klänning men den är extremt jävla jättekort. Så den är väldigt så här svår att ta på sig. Jag kan ta på mig den för att visa. Så här ser den ut på. Alltså den är så himla kort. Tycker jag. Jag försöker gå så långt bak som möjligt. Men den känns så himla kort. Och sen är den så här. Den är jätteurringad. Så jag vet inte riktigt vad jag ska ha under. Och frågan är om det är snyggt med så här svarta genomskinliga strumpbyxor till. Det känns inte som det är så snyggt. Och sen har jag så här försökt, ni vet. Alltså använda den typ som blus så att jag stoppar in den i ett par byxor. Men det är heller inte för snyggt för då blir den för lång. Så det blir så här, det byggs upp tyg liksom under byxorna och det ser inte snyggt ut. Har den här snurrar runt. Jag kanske ska ta med den som ett alternativ. Men okej, vad finns det annars för alternativ? Jag har en svart skjorta som jag tycker är fin. Som är lite så här genomskinlig. Men den är sönder. Där är flera knappar som har ramlat av. Och jag vet inte vad de knapparna är. Så den går bort. För annars hade jag tänkt den. Alltså jag gillar inte färgen på den här så mycket. Men typ den. Och de här byxorna. Också en svart BH under istället för vit. För att liksom matcha byxorna. Så här har vi outfit nummer två. Jag gillar inte riktigt färgen på denna. Men ja. Det går inte att hitta någonting här. Oj. Jag gick den sönder. Eller typ den. Gud. Jag hittar några fler tävlande. Den här kanske, jag är lite osäker på den här för jag tror att den är lite liten. Ja, nej. Lite väl tajt här. Över tuttarna. En annan tävlande. Svart tröja bara. Det är nu jag önskar att jag hade ett pärlhalsband. För att det hade varit fint till typ alla outfits. Okej, så här har vi ännu en outfit. Jättesimpel. Helt svart. Det enda som är lite roligt är väl armarna. Så här. Snurra runt. Det här är väldigt bekvämt. Gud vad yr jag blev. Jag hittade en klänning som jag typ tänkte som alternativ. Men alltså jag kommer inte vilja ha den här på mig. Den här är ett sånt här sammetsmaterial. Skitäckligt. Allt hår fastnar på den. Jag vet inte ens varför jag köpte den här. Alltså själva urringningen. Den här grejen här kommer alltid ut. Så nej, fuck den. Jag frågade Seba också vad han tyckte. Han tyckte klänningen var finast. Och den här outfiten. Jag tror typ det blir den här. Men jag tänker att jag kan ta med mig klänningen ändå. Och så får jag känna hur jag känner. Dock hade jag typ velat. Alltså jag har lite kjolar så man hade kunnat ha denna tröja med kanske kjol och strumpbyxor. Denna kanske.
Det är jävligt skrynkligt. Kan man stima det här materialet, tror den. Jag tror den är för stor. Men vi testar. Det beror på hur man vill att den ska sitta. Kanske. Om jag har den så. Jag brukar ju ha kjolar typ här. Och då. Ja. Är den väldigt mycket för stor. Jag fick en idé här nu med denna kjolen faktiskt. Om jag har den så här. Och så lite längre ner. Det känns bara väldigt konstigt. För att jag är så här högmidjat. Har liksom varit grejen. I så många år. Och det känns konstigt med lågmidjat. Men det här. Och jag ska hitta en svart tröja. Svart basic tröja. Sådär. Ovanpå bara. Den här koftan. Dock, alltså, jag har tappat en sån här knapp. Så det ser lite roligt ut. Så här. Och då genomskinliga svarta strumpbyxor till. Det kanske också kan vara ett alternativ. Alltså, jag kollar i spegeln nu. Och det ser så dumt ut för allting är liksom så stort och hängigt. Om jag ska testa med den här. Denna kjolen, dock är den jätteskrynklig. Denna känns också så här väldigt kort. Och typ lite tråkig. Vi avslutar med den här. Och den här känns liksom bara alldeles för kort. Och lite väl tight. Nej. Inga kjol. Vi kör på byxor. Sen så behöver jag bara klä det till en dag till. Och då tänker jag leggingsen och någon bekväm tröja. Den här kanske. Jag tycker om den här väldigt mycket. Den jag köpte på second hand. Jag tycker den är jättefin. Typ den. Jag tar med klänningen och så tar jag med byxorna och den här svarta tröjan. Det kommer säkert bli den svarta tröjan och byxorna. Men jag tar med klänningen i alla fall. Eller? Känns det onödigt att packa ner saker? Nej. Vi kör på den här svarta tröjan och svarta byxorna. Det blir jättebra. Så ska jag hoppa in i min fina outfit som jag hade på mig innan. Jag började testa kläderna. Den här vackra pyjamaströjan. Och min pappas pyjamasbyxor. Jag har även så här rotat fram våra såna här julpyjamas som jag köpte på GKs. Och så har jag lagt allting i en hög på soffan. Så här har vi alla kläder. Även Sebbes kläder också. Och där är det två kaffe som busar. Ja. Sluta, Siri. Han ska bara säga som har lunch. Sebbe jobbar hemifrån idag så han har lunch nu. Så jag tänker jag kan också ta och äta lite lunch. När han äter lunch. Hur får han lov att spela sån här musik? Ingen vod. Va? Ingen vod. Vadå vod? Video on demand. Alltså det blir ingen video på det. Så på Twitch får du lov att spela vilken musik du vill så länge du inte spelar in det. Ja, ingen klippar eller sånt. Men va? Du får ju fortfarande reklam. Vad menar du? Alltså jag tror inte du får lov att göra det på YouTube. Nej, men de kan inte göra det med CR-tapes på live-content. Men på YouTube är det ju ett live-content för du kan spela tillbaka. Det är typ ett mellanting. Men på Twitch är det inte det. För de hade ju det ett tag. Ja. Det var ju därför jag typ inte ser ut det. Eller jag streamade typ 2 år. Ja. Och man kunde inte göra lite på tryck. Men nu är det sånt jag. För typ, jag vet inte ens. Men det kan inte bli demiserat på det i alla fall. Det är väldigt störigt dock. För han har musiken jättehögt. Musiken är så hög så jag kan inte se. Det är på den nivån. Nej, det låter vettigt. Ja. Jag har ju så här tappat lite naglar och sånt här. Så jag har filat ner alla som är kvar. Och nu. Så ska jag göra nya naglar. Fila ner dem lite mer med elfilen. Och sen bygga nytt.
Och sen så har jag tänkt att jag kanske ska ha den här ovanpå. Lite juligt. Jag gör en hand i taget, så jag gör den här först. Det är den svåra handen. Och sen gör jag den här sen. Så att jag liksom inte är bunden till båda. Så kan jag typ gå och göra saker emellan också. Jag tycker det är lättare. Jag har hunnit göra en hel hand. Och sen så har jag hunnit göra två naglar på den här sidan. Alltså så här bygga upp den liksom. Men klockan är typ runt 5 nu. Så vi ska ta och äta middag. Så jag ska pausa lite. För att det här kommer ta många timmar. Eller många timmar. Men kanske en timme till. Att göra helt färdigt. Idag äter vi ju... Christmas. Christmas. Blue Chrysler. Och alltså din låt fick mig och jag vet inte, och sen bara så här massa konstiga saker, jag vet inte vad jag ska säga. Vi äter julbord. TGIRL. You know I am that girl, bitch. Ja. Och det är så gott. Här har vi min tallrik. Vad tittar vi på? Någonting mått. Det var Bizarre State Fair för Washington lost their minds. Jag är äntligen klar. Nu är de lite så konstiga, för precis smakat in dem med kräm. Men så här blev det. Väldigt juligt och rött. Nu ska jag släcka här och stänga här. Alltså det tar ju verkligen så lång tid att göra naglarna själv. Idag tog det inte lika lång tid som vanligt, eftersom jag inte behövde så göra om alla från början. Men ändå, det tar sin lilla tid. Jag gjorde även en ny form, så de blev så här mer runda typ. Så förhoppningsvis så håller de här lite längre. Jag börjar absolut bli bättre på att få till en bättre form. Och även hållbarheten har blivit bättre än innan. Men jag har fortfarande en väldigt lång väg att gå innan de liksom är snygga. Vi åt ju inte ris eller maltan efter vi åt middag, för att vi gjorde det igår och det blev lite väl mycket mat. Vi blev så jävla mätta. Så idag tänkte vi att vi äter det senare. Så ska jag faktiskt ta och fixa det nu, och så tänkte jag att jag så här ska göra en stor batch och lägga över i matlådor så att den är färdig. För igår bara jag tog lite av gröten, tog lite av grädden, blandade ihop i skål liksom. Så här har vi själva gröten. Så jag ska ju egentligen bara blanda ner grädde här. Vi har lite grädde kvar från igår. I med det här. Och så ska jag vispa lite mer. Så ska jag i allt det här. Jag har fortfarande kvar alltså kanelstängerna här i. För jag tänker att det, ja, det ger lite smak. Så här ser det ut här. Och så ska jag förbereda ris eller maltan här. Jag tar på kanel. Det blir jättegott. Sen så har vi yoghurtsylt. En klick. Sådär, och så är det klart. Varsågod. Tack, vad gott. Hej Emma. Tänk att detta är näst sista videon på min kanal det här året. Det känns lite galet. Nu ska jag provsmaka. Jag gillar inte själva grötdelen, men jag gillar grädden. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag hade behövt ta disken. Men jag orkar inte just nu. Jag funderar lite på om jag ska virka så att jag blir färdig med mössan. Jag hade typ lite velat sitta vid datorn och kanske spela någonting. Men ändå inte. Jag orkar inte riktigt sitta vid datorn. Jag tror nog det får bli att virka. För jag skulle vilja kunna använda mössan. Och jag har inte mycket kvar på den nu. Yeah.
Nu är den färdig. Nu ska jag ta och testa den. Den blev väldigt mycket så här bulkigare än vad jag trodde. Men här har vi den. Den sitter inte tajt eller så, och det var liksom det jag ville ha. Det enda som jag inte är så nöjd med, det är att alltså det här garnet är ganska kompakt. Så när jag skulle göra liksom själva den här grejen här för att sätta ihop den, så funkar det inte riktigt att göra så som det var tänkt. För att det är så himla, det blir så himla koncentrerat här. Alltså jag vet inte, jag tycker inte det ser så dumt ut. Och det ser inte så dumt ut, alltså när jag har den på mig. Tada! Och sen så gjorde jag fel när jag skulle veka ihop den här. Jag gjorde fel stygn, men skitsamma. Men så blev den. Jag är så taggad på morgondagen, för att då ska jag börja dagen med att tvätta mitt hår. Det ska bli skönt och bli av med den här fettiga, jag vet inte ens. Och så ska jag styla håret. Det ska bli så skönt. Alltså jag har inte gjort så jättemycket idag. Som sagt, alltså naglarna tar ju lång tid. Så det gick åt många timmar där. Jag hoppas att den här vloggen har varit underhållande ändå. Men ni får ha det så jättebra. Så ses vi för sista gången det här året imorgon. Hejdå!